Tips från coachen med Robert Gustafsson. Robert, djävulsdansen på SVT. Det är Sanna Lundell som pratar om medberoende. Det har debatterats flitigt i veckan. Jag undrar, har du erfarenhet av medberoende? Nej, det har jag inte. Men jag tror däremot att Sanna själv är beroende. Hon är ju då dotter till Ulf Lundell. Och hon har barn med Willie Crawford. Och hon är tillsammans med Micke Persson. Hon är beroende av kändisar. Okej, men vi pratar om fenomenet medberoende. Hur vet man att man är medberoende? Alltså? Hur kan man... Ja, det här är orättvist. För vi kan ta ett exempel, på valutslag till exempel. Ja. Vi har exempel här, vi har alltså socialdemokrater på den sidan här, och så har vi moderater på den här sidan här, och så har vi sverigedemokrater på den sidan här. Och så har vi alltså mittpartier, så små ploppar som mittpartier här. Vi har liksom folkpartiet här, vi har centerpartiet här, vi har miljöpartiet där. Och då kan vi säga så här, då har vi, vad ska han göra här? Han har sagt nej till Vänsterpartiet, han har sagt nej till Miljöpartiet, han har sagt nej till Centern, han har sagt nej till mjölk och kaffe, han har sagt nej till allting, vad ska vi göra? Han får en parlamentarisk omedelbar situation kanske. Och det här är sant, det här är mycket sant. Ja, för om man säger, ja, nu kan vi se dem här, och så lägger upp dem här, jag blir stoppa så här långt. Men vi kommer upp här, men vad gör du Stefan Löfven här? Han har inte varit någonting här. Jag blir med här på partierna, med här på partierna, här på partierna. Och det blir en pyramid för det här. Det blir som en pyramid, eller som en. Men du, hur kommer all den här valanalysen in i medberoende resonemanget? Ja. Alltså, hur ska man bete sig med ens partner och missbrukare? Exakt, det är det som är frågan. Hur man ska, och det vill jag absolut svara på. Men kan jag mässa dig om detta istället? Jag måste hämta lilla Elin här nu på karateträningen. För att jag måste köpa bajspåsar och sån här avmassningsmedel. Nej, jag vet, men det är hon som ska på Zumba dansa klockan 8. Jaha. Nej, det är Karin som ska, just det. Ja. Karin ska på, ja, just det, jag ska ju sitta nattvakt på båtklubben. Då kan jag ju faktiskt ring jävlar föräldramötet. Jag får skicka mormor. Har du glömt någon där? Ja, visst. Har du tid att svara på frågan? Absolut. Jag ska bara, först är det ju Vasaloppet, sen är det rätten runt, och sen är det, jag måste ju sen också, det är ju mycket som står, det är mycket som händer, det är Halloween och sen är det kanelbullens dag. Jag hinner inte med detta. Nej. Och först, barnen! Ja. Barnen! Ja. Satan! Var är barnen? Jag vet inte, det är typiskt mig. Förra veckan så la jag lilla Adam, min son, i en bunke och skrattade in i skafferiet. Så sen tog jag lämna in surdegen på dagis. Så att jag kan inte, jag blandade ihop, det är mycket, jag har kalendern. Min fru, hon fick parkerad i bil, det blev en buckla så här. Hon skulle in på kvinnokanmässan. Jag vet, hon älskar inte mig längre. Var fan sitter den där G-punkten någonstans? Jag ska ta vägen? Robot. Det är så förvirrande. Vi måste tillbaka i väntligheten här. Det är för på dagis, måste hämta där, måste åka dit. Herregud, jag ska bara gräva där. Klitoris, inte det, en klängväxt. Nej. Jag vet inte namnet. Har jag glömt att vattna den nu? Nej, jag har inte något sånt. Men du? Jag måste gärna en liten... Robot. Jag har... Jo. Ja. Jag har gjort... men du vet, jag vet hur man kan lösa det där problemet. Okej, okay. Hur då? Jag vill inte skryta, du vet. Nej. Nej, jag är mera lagom. Jag gillar lagom. Man ska inte skryta. Man ska inte säga vad röstar jag på. Vad tjänar jag? Tjänar mycket pengar. Man ska ligga lågt. Man ska ligga lågt. Varför ligga lågt? Jag får någon granne sådär. Inte bjuda in granne. Bara liten. Liten. Bara viss... bara viss små, va? Va? Ja. Jo, för jag från Hanamakonin i södra Brennerhulai. Va? Jag från Södermachana i Södermachalibi. Vad säger du? Jag kommer där, land Södermachana i Södermachalibi. Och vi 115 personer träffas i etta. Så många i en etta? Hur får ni plats där? Etta mat. Alltså äta mat? Äta mat. Ah, okay. Sen alla, är ni glada? Är ni glada? Okej. Frågar du mig, vi är glada. En är glad. Ägg. Låda. En ägg. Ja, en ägg. Behövs ett sånt här program som djävulsdansen? Om vi går tillbaka till frågan. Jag chefer på försäkringskassan. Vad heter det? Försäkringskassan. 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 Jag chef på försäkringskassan i Stortingen. Försäkringens kustputjas! Försäkrings panjasja! Nej, försäkrings... Försäkrings piss i påse! Försäkringskassan! Försäkrings jävla svenska språk! Ja. Försäkrings på satan! Försäkrings satan! Okej, vi skiter det. Du, behövs ett sånt här program som djävulsdansen? Behövs det, tror du? Är det viktigt?
Vi har sånt här program. Det är bara käbbel. Ja. Det är bara käbbel. Sluta med det. Det är bara käbbel. Sluta med det. Men jag ställer ju bara en fråga. Men jag frågar, är du redo att sätta ner och förhandla nu med oss? Är ni moga nog? Ta bort den. Ta bort den. Behåll den där. Nej, men... Ta bort den där. Ta med den nu. Nej, men jag har ju bara... Jag ställer ju en fråga. Jag ställer ju en fråga här, Robert. Nej. Robert Gustafsson, tack så mycket.